här på Stenkrossen i Lund och det är Ozone Battles i samarbete med... Okej, jag vill bara säga, jag vill ha ett oh! efter varje sak jag säger här nu, okej? Okay? Är ni med på det? Mm. Oh. Ice Cold Battles! Oh. Allmänna Arvsfonden! Oh. Umeå Teaterförening! Oh. Varför inte varje battles? Det är fett. På vår vänstra sida har vi Onkel Fix! På vår högra sida har vi fått tillbaka Kalle Ballin! Vi har redan bestämt vem som ska börja. Yes. Felix. Jag hörde att du har blivit förälder, gubben. Notera att jag är på första fucking raden och jag redan nämnt din unge. Men nej, inget pladder. Skippa snacket. Du kommer på sista platsen för jag är en vinnarskall och inte den som missar chansen att piska arsle. Och den svarta dockan som togs bort i Kalankas julafton, minns ni kanske? Bra, för då fattar ni att det blir en av de här Disney-takten när jag klipper Kalle. Jag håller mina tummar hårt och hoppas att du får en smocka så du både knockas och dina bågar krossas så du får gå runt med två monoklar. Jag tänkte bara skriva originella saker mot dig, men det visade sig vara ett stort problem. Jag tänkte kalla dig det ena och det andra, men det hade folk redan gjort på scen. Jag gick igenom vinkel efter vinkel men fick nog av det och bara okej. Okay. Vilka har kört tömt vinkel mot dem? Just det, alla har någonsin gått i skolan med. För du är en sån nörd från en amerikansk collegefilm från 70-talet upp i dagen. Du blev alltid utskrattad i gympasalen men ännu mer efteråt när du skulle duscha naken med de tuffa barnen. Och snart har du fått stryka mig, Mons och slutade battle mot Fasa i liksäck. Du har fan fått spö av barn hela livet. Shit vad det här måste påminna dig om låg, mellan, högstadie och gymnasietiden. Det finns ett grundkoncept i battles, jag tror du missat det helt. Du kan inte bara lägga ordlekar mot motståndet, du måste dissa dem med. Du går aldrig rakt på sak, så den här mannens storhet är något som jag inte kan se. Men det är inte konstigt att folk köper det, med tanke på hur jävla billigt det är. Så jag piskar han hårt när han tittar fram från den stenen som han bor under och säger åt dig att du kan sticka tillbaka till bokklubben, din horunge. Jag har inte nämnt ditt ansikte än. Än så länge inga såna rader mot dig. Jag har inte nämnt ditt rynkiga gubbansikte, men det börjar dra ihop sig. Onkel Fix, ett skrovligt skikt. Som en skateboard med konstig grip, men inget vanligt ollie-trick. För innan jag hoppar till sätter jag foten på nosen som en nollig flip. Inga skater här. Kalle mot Onkel Fix. Du faller som London Bridge. Son of Sam är sommarhit, så nu ska du spotta rim, Onkel Fix. Frågan är om det var smart val, Moby Dick. Har redan tagit crack, smack och kodein. Så om jag ville bli drogad ibland är jag rätt säker på att jag redan har en fix i en låda någonstans. Hoppas du tog med begravningsdräkt och egen spade till nederlaget, för du gräver din egen grav direkt. Till jord ska du bli. Till jord. Krystad, som en Felix Karlsson-text. Du kommer aldrig bli stor. Du är medelbra som bäst. Aldrig bli stor. Peter Pan-komplex. Felix Karlsson, hel svensk lagom. Inte många meters avstånd, men alltid steget bakom. Felix Karlsson, bra för att vara barn. Sen blev han 18. Blev han 18, körde ett tag, före föll bra, före var barn, blev sen bodybaggad av din födelsedag. Men klart att det blir... Men klart att det blir fel från start om man heter fel X Karlsson. Och nu vill du bara gömma dig under sängen, Karlsson Pyssling. Men blir tagen på sängen som en apatisk flykting. Du är en son of anarchy, faking jacks. Medan jag får ryggdunk hela kvällen, fucking kolikbarn, baby cracks. Om du får dunk flyger ditt face iväg av ett baseballträ. Och Fix blir blåslagen i bitar som i Breaking Bad. Då blir onkel låg med ett humör som nästan ber om att jag dör. Sa jag onkolog med en tumör, klart han beter sig som en knöl. Jag menar att såna som du parasiterar på scenen och förstör något lovande. Om jag är här för att bota cancern, klart jag gör det strålande.
Och du är så jävla mycket sidekick i din kompiskrets att varje onkeltext borde komma klädd i en Robin-dräkt. Holy face, Batman! Naiva och blåögda med 3G-video och CD-skivor. Jag ger dig blott ett blott öga som 3D-bio. När du kallar dig topp tier men är knappt topp tre i din egen trio. Och man blir trött på era homofobiska bögdissar. Som att sådana rader är svåra. Och jag vann första ronden, men onkel fick sig optimist. Han kanske tar den i två. För helvete, man. Lugna ner dig lite. Jävla aggressiv. Du behöver inte ta steroider hela tiden. Nej, du skulle vara en bra posterboy för typ gymgrossisten eller något sånt företag om de började göra raka motsatser mot vad de gör idag. Och jag tänkte lägga någon rad om att du inte har någon karisma. Men sen kom jag på att det här är på kamera och filmas. Så jag trodde inte jag behöver förklara det minsta. Folk kommer fatta det själva när de sitter bakom datorn och tittar. Att du battlar, det är inte en väldigt smart idé. Jag tror du känner av det med. Men om du försöker få alla här in och tro att du har cerebral pares, så är du jättebra på det. Och vissa påstår att vi är lika stilar, så samma stuk. Men att ens jämföra som mig borde vara anledning nog för den här killen att tacka Gud. För ni kan se hur jag fullständigt rullar över Kalle nu, som om jag försökte att få ut det sista lilla i en kaviartub. Och jag har sett dina videos på tuben och din skiten var usel. Så mot mig så får du en kniv mot strupen som det var ett pris på ditt huvud. Och nu när vi närmar oss tredje ronden så borde ni listat ut det, att både du och din karriär kommer lida mot slutet. Fuck you, Mr. Invecklad. Det känns som faktabevis att de enda som älskar Kalle Balik, de sitter i Svenska Akademin. Och du är duktig på att skriva. Men tror inte jag är här för att ge dig komplimanger. Du borde hålla dig till skrivandet och lämna rappandet åt de som kan det. Och du lägger världens keffaste skit. Och att du har kepsen sådär bara skriker 30-årskris. Har du time? Jag har time där. Ja. Varsågod. Efteråt kan vi festa hårt och se hur mycket onkel Fix tål av spetsad bål. Jag sa festa hårt som Dexter Morgan och plasten jag sätter tätt in på. Och jag sa spetsad bål, ingen jätteskål med etanol när du får spetsad bål. Vad onkel Fix tål, onkel Fix stål. Jag sprättar hål, något litet i magen som ett mellanmål. Jag svär på det, Tourette syndrom. Du är nära döden, gastkramad. Nickedockan duckar sig nackskadad. Skär dig plattmagad när jag kryssar kistan som en skattkarta. När David har stuckit kanske du vågar ta bladet ur munnen. Orden börjar klinga ut, du får vara på hugget. Hugget, stucket, bladet klinga ut. Den här knivronden är riktigt sjuk. Och du är färdigskuren, så jag ska sticka nu. Psych, trodde du mina knivrim var slut? Mötas på halva vägen, träffas på mitten. Hacka på dig som om jag rättade till dig. Mannen, jag sa hacka på dig som en gnällande flickvän. Ensamma fixen, vi lämnade sticket. Ett streck i betyg sänker väl snittet. Det enda du sänker är blicken. Shit, delad glädje är dubbelt så glad. Jag bara måste skära ner. Budgetförslag. Gå på magkänsla och inälvorna hänger som bästaste vänner. Du tänker du är fly till you die som 11 september. Men fuck dig och dina spökskrivande vänners hjälpande händer. Att du skulle vara så himla bra, i helvete heller. Du klipps på hälften och dina två delar får leva dubbelliv. Klipps på hälften, ingen Pusha T. Ingen tung MC, snubbla på tungan med klumpig stil. Dunka ditt huvud som klubbmusik tills du pausar på slutet. Kurt Godin. Det svider när jag drar dem sakta, som att varje rad är plåster. Onkel får chock, kan inte skaka bort det. Han står och kollar i kors som Pater Noster. Time. Wow. Han har ett anushål, slappt som ett basketmål. För när någon säger, ta det som en man, tror han de menar bakifrån. Och det är egentligen rätt logiskt att du är fett tråkig. För du är från Falun, där det roligaste som hänt i VM, i längdåkning. Och du kommer hamna i liksäcken skitenkelt. Bruden med glasögon i Scooby-Doo, du är lik henne, blandat med Stig Helmer. Och man märkte snabbt att ditt delivery var ingenting som funkade. När du låter som Nils med skills på lugnande. Och vad fan är grejen med Kalles hår? Han har så högt hårfäste att folk frågar om han har cancer då de ser honom framifrån. Så jag tycker fan inte du ska vara så trygg när till och med din panna går bakom din rygg. Och
ditt hårfäste, det sitter fan en meter upp. Så om du hade ögon i nacken, skulle du bara se din lugg. Och just det, jag hörde att du äntligen fick ditt barn. Vad kul att du nu har blivit en riktig far. Men du ser så ung ut att när du går runt som en familj på stan, så ser folk en mamma med sitt tvillingpar. Men sättet du beter dig mot ditt barn på är bara taskigt, ingen bra behandling. För barn har alltid gillat leksaker, men försöker hon röra någonting ur Davids samling så bara smack! Det är originalförpackning! Och det är inte bara i Battle som Kalle chokar. Ibland sviker orden när han som mest behöver dem. Hans brud berättar att hon var gravid och Kalle tappade talförmågan, så visar jag i chock. Han visste vad han ville säga, men plötsligt så bara flöt det bort och allt han fick fram var... I ditt fall... Vill du missfall? Om du försöker... göra bort. Tack. Du är så bra, dålig och ojämn. Upp och ner, bipolär. Rakt upp och ner, vänder rakt upp och ner på det vi vet att stilen är. Upp och ner, manodepressivt. Upp och ner, smaka medicin. Upp och ner, som att knapra Vicodin med en karta Ritalin. Du är fram och tillbaka typen. Det här krypet är kors och tvärs. Jag sa krypet är kors och tvärs. Det här är min krypet är korset vers. Hänga med mig, nu kan du dö lycklig. Det sprids ett jättelikt rusifix. Jättelik krucifix. Det börjar likna offentlig avrättning. Och vi har ordnat så gagechecken som betals efter ska täcka din gravsättning. Frågan är inte om Fix vill leva. Den enda frågan som diskuteras är ifall Ozones reseersättning täcker den sista resan. För mig är det som, visst, jag kan väl battla mot Fixen. För han är det som Sankte Per står vid grinden och visar vägen till himlen. Så låt honom låta kaxig, låt honom väsnas här inne. För orden än Judas får han bära sitt silver. Hack i häl som Achilles, det här blir hädelse. Jag svär på det, killen. Dra åt helvete, själa som brinner. Satan var bra, en jävel med rimmen. Se på fan, Ozone har den färdiga skissen. För Ozone måste måla pentagram så som de sätter en stjärna i ringen. Shit. Onkel Fix. Inget är dope med dig, typ inget är kvar i Fixen. Måste vara en liten stash, Adolf Hitler. Kanske därför du är i gasen. Ånga på, ana vinsten. Men vad som stinker är mer limsniffning än vinstvittring, Felix Karlssons klister. Vakande blick, vakande blick har tagit sikte. Om balik gör dig lik, ett lik ska det vara på pricken. Jag sa tagit sikte, var på pricken. Men när laser sikte, laser pricken. Rakt i Fixens var ansikte. Alltså, var på pricken lik. Snart ett prickigt lik. Och som prick på iet står Fix med fixad blick som skriet. Och borde röra på kroppen som brott mot griftefriden. Shit is easy. Hej, jag vill höra höga för er. Kom igen. Ja, vi är tillbaka från domarna. Lite noise. Vi har ett domslut. Den här battlen går till Kalle Balik! Käraste Ice Cold! Umeå teaterförening. Allmänna arvsfonden. Alla här! Woo! Nästa battle!